Jaktstugan podcast presenteras av jaktvildmark.se, Latitude 65 och iCross. Men nu fick jag ju inte vara med i alla fall. Nu. Så. Det är för att du har en 3-5. Vi andra dricker Latitude. Välkomna till Jaktstugan podcast. Välkomna. Välkomna. Avsnitt 12. Det var det. Jag dubbelkolla. Det var det? Ja. Mm. Alltså dåligt sifferminne, så det kommer jag inte ihåg. Nej, precis. Och som ni hör så är ju Vickan tillbaks. Ja. Återuppstådd. Återuppstådd. Ja. Från, ja, jag vet inte vad du sysslar med riktigt. Ja, plugg. Ja, vi säger det. Ja, men det är. Ja, det absolut. Är liksom hela sanningen. Ja, okej. Okay. Ja. Mm. Och Nille är ju tillbaks, som vanligt. Yes, han är alltid här. Så har vi ju en eminent gäst också. Patrik Dahlfjärd. Tackar, tackar. Även känd som... Jaktskolan. Ja. På Instagram. Kanske känd som Putte. Ja, känd som Putte. Varför vet jag inte. Känd som Putte. Precis. Nej då. Trevligt att vara här. Välkommen. Vi kör en liten presentation av vem du är. Ja. Patrik Dahlfjärd då, kallas då. Putte och konstanledning som jag sa. Hållit på med det här med jägarexamenskurser i över 20 år nu. Började på Östermalma jaktvårdsskola faktiskt. Mm. Hade lite kurser för ungdomar. Mm. Faktiskt jättetrevliga kurser, så 3 veckors kurser där på sommaren när vi körde halva dagen jägarexamen och halva dagen konfirmation. Mm. Och jag var inte konfirmationsledare. och så började jag min bana och sen så har jag egentligen kört. Jag har kört för rätt mycket jaktbutiker. Mm. Här i Åkersberga bland annat, på jakt och Vidfors i Stockholm och egentligen alla möjliga. Sen 3 år tillbaka ungefär är jag på Varpsen. Bor utanför Västerås sen 4 år tillbaka. Flyttade dit då jag började jobba med Swedish Game Fair. Så lämnade Stockholm norrort. Just det. Trivs jättebra i Västmanland. Vackert, fint. Vilttätt. Viltrikt. Mycket viltrikt. Har härlig allt det. Egentligen. Vad sa du? Härlig dialekt och ja. Så vidare. Ja, visst. Ja. Så nära Gurkstaden, Västerås. Ja. Fan, det slog mig nu att, nu vet inte jag, Vickan, har du tagit jägarexamens för Patrik? 50% av den i alla fall, har jag. Mm. Inte du, Nille? Nej. Nej. Men både jag och Johan, alltså han, våran producent Johan som sköter kamerorna, har ju läst för dig. Ja. Stort. Så det, det är coolt. Det är fan stort. Det är alltid kul att träffa gamla elever. Precis. Hur kommer det sig att du började med jakt? Ja, min far var jägare. Skärgårdsjägare, framförallt. Vi spenderade lite tid, eller rätt mycket tid ändå, ute i skärgården. Både inne i skärgård och ute i skärgård. Han arrenderade en gård i Småland. Och där gick jag och tuffade runt. Fattade nog inte hur bra jag hade det. Så här, jag tycker det var, alla har väl 384 hektar själv. Och får gå runt. Ja, det var en fantastisk rådjurspopulation på den tiden. Det var ju rådjursexplosion efter att rävskabben hade härjat. Så det märktes jag av. Nej, jag vet inte vad som hände när jag blev riktigt jaktintresserad, riktigt fanatisk. För det var ju under de åren där, så här, mellan 12 och 18 så var liksom, då var det tilt i huvudet på honom helt enkelt. Då började pappa dras tillbaka. Liksom. Mm. Vi hade bekanta och vi jagade med en tax och lite drever. Så det var ju väldigt typiskt på den tiden såklart. Och jag märkte det efter ett tag att han var inte alls sugen egentligen. Framförallt inte sugen på att skjuta. Nej. Så efter ett tag så inser jag att det här att min stora dröm att få jaga mycket med pappa, det kommer nog inte... Ja, nej. Det kommer inte ske. Och, så det var andra som tog hand om mig sen. Men det var så jaktintresset började. Okej. Okay. Barnsben. Men pluggade du, har du pluggat jakt så att säga? Jag läste in jägarexamen själv när jag var 11-12 år någonting. Jag hade nog behövt en riktig kurs. Men, nu, se på dig, det har gått ganska bra. Ja, det har gått ganska bra. Ganska. Ja, precis. Mm. Ja. Ja, jag fattar. Ja, men det är ju, så kan det vara ibland. Ja. Nej, som sagt, så det var när jag började bli så där runt 15-16 så var det andra
gubbar på lokala jaktskytteklubben som tog hand om mig. Okay. Mm. Så, men jag tror det är viktigt det där. Man får någon form av mentor. Mm. Någon som tar hand om en. Mm. Och det här, jag hade tur i det här fallet. Två riktigt sköna gubbar som tog mig under sina vingar. Mm. Både när det kommer till skyttet och jakten och jakthundar. Och utbildade mig till vildspårdomare. Mm. Och skulle bli jaktprovsdomare till höger och vänster. Och jag fick en kanonuppfostran i jakten. Okej. Okay. Man kommer till någon mognad, precis som du säger. Ja. Det också vad man tycker är kul. Sverige. Har du mognat, Nille? Nej. Men lite. Lite ändå. Lite ändå. Ja, men lite. Faktiskt. Ska du dricka på den här? Ja, drick nu. Ja, det är grymma. Ja. Han som inte drack energidryck, eller vad var det? Precis. Kommer det bli som Vickan sitter och studsar här på stolen. Ja, precis. Alla kollegor på jobbet dricker ju sånt här till höger och vänster. Jag är ingen energidryckskille, vi får se. Ja. Skål. Skål. Ja, vad kul. För övrigt, Latitude, såg ni att de skulle komma med en ny smak? Ja, de har en liten gissningslek ute nu. In och på Instagram. In och gissa. In och gissa på vad nya smaken. Det kan ju vara så att när vi släpper det här så har de redan spoilat vad. Jag kommer inte ihåg om det var någon deadline på det. Deadline på det. Nej, inte jag heller. Ska jag kolla? Mm, gör det. Okej, jag erkänner att det var god. Mm, exakt. Ja, det är god. Alla de här är grymt goda. Det är det som är helt sjukt. Att, alla smaker är jävligt nice. Ja, precis. Men du, det här med kursen då. Hur är ditt kursupplägg? Ja, jag har ju någonting som heter intensivkurs. Mm. Men jag lurar ju eleverna. Mm. Bra där. Visst, det är bra reklam. Ja, men det är så här att vad man förr kanske kallade det för, eller vad många förknippar med intensivkurs. Det vill säga fredag, lördag, söndag eller liknande. Mm. Och man gör allt. Mm. Det sysslar inte jag med. Utan det vi gör är att det är intensivt fredag, lördag, söndag, men det består bara av teori. Mm. Och i föreläsningsform. Så det är ju liksom, det är ju en riktig utbildning. Mm. Jag vill ändå säga det. Att man får en riktigt bra teoriutbildning. Mm. Och sen efter det, när den helgen är klar, då har vi 3 skjuttillfällen. Mm. Och när vi ser att eleven är klar för uppskjutning, mm, då anmäler vi till prov. Så det innebär att jag träffar eleverna någonstans 3-4 veckor totalt. Mm. Och det här tycker jag är ett vinnande koncept. Ja. För det blir inte långdraget, men det blir inte jätteintensivt. Nej. Nej, precis. Och man får ju mycket tid också. Ja. Dessutom så har jag en annan kursupplägg där vi kör mycket för företag, för privata grupper och så vidare. Då träffas vi 5 stycken vardagskvällar. Mm. Sådär. Efter jobbet, oftast på någons jobb eller på ett företags konferensrum och så vidare. Så här 18-21:30 och sådär varje onsdag. Mm. Och de kurserna blir ju kanon. För då, det blir inte de här 10-12 veckors långdragna historierna. Nej. Men det blir ju väldigt lugn, ostressat upplägg att smälta kunskapen emellan de här vardagskvällarna. Så de har vi ju, där är vi skyhöga testresultat på. Ja. Det är också intressant, för när man kom ju fram till att man skulle ha det nya digitala provet. Just det. Det gick väl någon rykte om, jag ska inte bekräfta det på något sätt, att man gjorde det därför att man ville göra det svårare, för att det inte skulle kunna finnas sådana här 3-dagarskurser. Nej. Och jag vet inte om det är hela sanningen. Men det visade sig att vi som fortfarande körde intensiva upplägg, jag har en kollega som kör på Sundsta. De kör ju verkligen fredag, lördag, söndag. De har ju inte, alltså vi hade ju fortfarande väldigt, väldigt höga testresultat. Mm. Och de här som kör 10-12 veckors kurserna hade fortfarande lika låga. Mm. Eller ännu sämre. Mm. Det vill säga, jag tror att vi hade rätt i det vi sa från början. Att det handlar inte om huruvida man kör intensivkurser eller inte. Nej. Det handlar om elevens motivation, hur förberedd man är. Hur är kursinnehållet? Mm. Det är det som, alltså, det måste vara ett kvalitativt kursinnehåll. Då kommer vi få höga testresultat. Mm. Och folk har lärt sig någonting. Folk har bra och rätt etiktänk när de går ut. Det är inget som säger att, jag säger inte att de långa 10-12 veckors kurserna är dåliga. Nej. Men det finns säkert jättemånga bra sådana. Men det är man kan inte dra en ren parallell med att säga att korta kurser är dåliga, långa kurser är bra. För det har jag många levande bevis på att så inte fall. Du har ju pratat lite om Sydafrika och sådär. Du anordnar ju resor också. Ja. Berätta lite om det.
Vi kör resa till just Sydafrika och Spanien. Mm. Sydafrika är ju otroligt enkelt. Mm. Det är lite grann Afrikas Europa. Det är otroligt prisvärt. Man kollar på alltså jaktvärlden runt. Mm. Det är ganska enkelt upplägg. Det finns ju massa aktörer som håller på med det här, ja, såklart. Och det är inget konstigt. Man åker dit en vecka, jagar vi, alltså fast som vi har 7 dagars jakt. Mm. Bor på en trevlig lodge. Man skjuter väl, så att säga att man snittar varje, kanske en gevärsjägare snittar någonstans mellan 5-8 vilt på en vecka. Mm. Mycket kan man ju skjuta för inga pengar alls egentligen. Mm. Babian. Absolut. Yes. Mycket vilt är ju otroligt vanligt förekommande. Mm. Så då är det så att de arterna är ju både lättjagade och billiga. Mm. Men man får ju väldigt, väldigt mycket jakt för pengarna, så kan man säga. Sen är det där med att det är både hägnade områden och ohägnade. Mm. Och svenskar är ju extremt noggranna och tycker att det här med hägn är ju fruktansvärt. Och där kan man ju diskutera all oändlighet. Pratar man med sydafrikaner, de förstår inte vad vi pratar om. Och jag menar, vi pratar med en yrkesjägare hemma i Sverige flera gånger. Vi pratar om det där med hägn. För oftast är ju hägnen liksom, i alla fall där vi jagar, så är det ju sällan det är under 20 000 hektar. Och jag sa det, men om du har 3 stycken danska bockjägare här, kan du garantera dem att de på 3 dagar att de får skjuta sina bockar? Mm. Ja, absolut så. Okej, okay, ja, inte konstigt va? En svensk råbock kanske har ett revir på 150 hektar på sin höjd. Och då kan man tänka sig många av de här, även de här afrikanska vilten kanske har hemområden på 2-4 tusen hektar. Om du då har ett hägnat område på 20 000 hektar. Nej. Alltså vi kan ju leta, alltså det tar ju timtal att åka igenom området med bil. Mm. Ja, visst. De flesta häng dessutom, där flyger ju djuren över staketen själva, som hoppar ju över. Ja, okay. Kanske inte helt obegränsat. Men vi jagar ju också även på free range, det vill säga ohägnade områden. Mm. Och då brukar alltid svenskar som jag tycker att men det här var mycket trevligare, för nu jagar vi, de kunde säga i alla fall, vi jagar i free range. Mm. Jo, men brukar jag säga, det är ju bara free range till grannens staket. Mm. Ja, det är väl samma i Sverige. Vi har ju E4 och vi har olika naturliga gränser med höga staket också. Ja. Så det är ju, även om det inte är hängd på det sättet kanske, så är det ju ändå olika typer av vägar och annat som hängnar in, så att vissa hade den här diskussionen med någon som hade ett jaktlag någonstans, just att de hade E18 och E4 som gräns och ingen liksom nytillskott in med, bland annat med älg då, för att vi har byggt vägar som skär av deras naturliga vandringsleder liksom lite grann. Jo, men så är det. Ja, vad häftigt. Men jag ska passa på att prata jaktresor. Mm-hmm. Jag måste slå ett slag. Gjorde en jaktresa 2019 som var min bästa kompisen. Det är fortfarande den mest prisvärda jaktresa jag gjort. Mm-hmm. Wyoming på public land. Aha. Det är ytterst få svenskar som har fattat det. Att gå med i, alltså de här lotterierna, alltså att söka taggar på public land i USA. Mm. Colorado, Wyoming. Mm. Ja, det handlar bara om att sätta sig in i systemet. Ja, precis. Sjukt jäkla trevlig jakt. Att bara det här få rodda sig själv. Mm. Göra egen research. Lära sig om jakten helt enkelt. Skaffa taggarna. Mm. Planera. Åka dit på ett område man aldrig varit. Nej. Jaga runt en vecka. Åka hem. Alltså det är fantastiskt. Det låter coolt. Ja, men alltså så otroligt. Alltså jakt i USA kostar ju stort sett ingenting. Nej. Så vi... det där ska vi göra om. Så vi har redan planer för 2024. Bra. Ring mig då. Det låter kul. Ja. Nej, men vi börjar få lite ont om tiden. Men jag tänkte på det. Om man skulle vilja anordna, om man är en grupp på typ 10 polare och vill dra till Afrika och jaga, kan man höra av sig då? Liksom, absolut. Och så styr upp något. Absolut. Fan, då ska vi dra upp en poddjakt alltså. Det vore skitkul. Ja, hur funkar det med vapen och så? Hyr man det där nere eller lånar eller tar man med sig? Det tar med dig jättelätt. Det handlar bara om att fylla i papperna på rätt sätt. Mm. Okej. Okay. Eller så hyr man på plats. Billigt, enkelt. Funkar en 308 hemifrån och jagar med? Vi har skjutit dem, alltså jag och sonen har jagat där med bössa. Eftersom han är
min storlek helt enkelt, så har vi skjutit med 6,5. Det funkar bra. Hur bra som helst. Spännande. Coolt. All right. Hörru du, stort tack för att du ville titta förbi. Supertrevligt att vara. Mm. Kul. Jag tänker att vi ska avsluta. Har ni några välvalda sista? Nej. Ja, man är taggad på att åka iväg helt klart. Ja, så är det ju. Det får vi styra. Det är ju fantastiskt kul. Alltså. Även Spanien. Ja, faktiskt. Framförallt god mat och dryck. Ja. Och kul jakt. Precis. Du ser ju också fram emot den fysiska ansträngningen. Ja, självklart. Absolut. Fan, jag bangar inte för något sånt här. Nej, jag vet. Kul. Okej, hörni. Ha det så bra, så hörs vi nästa vecka. Hej. Hej, hej. Hej då. Jaktstugan podcast presenteras av jaktvildmark.se, Latitude 65 och iCross.